1 gånger 4 tar en lyra. 2 gånger 4 8 hoppar. 3 gånger 4 12. 4 gånger 4 16. 5 gånger 4 20. 6 gånger 4 är 24. 7 gånger 4 är 28. Satt på 8. 8 gånger 4 ger 30 små vadå. 9 gånger 4 36 ger en myra. 10 gånger 4 kommer med en lyra. 1 gånger 4 tar en lyra. 2 gånger 4 8 hoppar. 3 gånger 4 12. 4 gånger 4 16. 5 gånger 4 20. 6 gånger 4 är 24. 7 gånger 4 är 28. Satt på 8. 8 gånger 4 ger 30 små vadå. 10 gånger 4, 36 ger en lyra. 10 gånger 4 kommer med en lyra.